allihopa. Ha? Grisar. Jag och Måns på bröllop. Här inne i mitt dator, det har ni ju sett massa kort på nu. Här är min toalett som jag försöker få lite rosa. Den är ganska så tråkig faktiskt. Riktigt tråkig. Men här sen ska du ju upp de här plastmojängerna jag köpte, vet ni. Får se om det blir bra. Här har vi lite kort. Kolla här, världens mysigaste kort på Nelly och kompis. Kompis är typ 3 veckor där. Det är husvagnen. Gud, mysigt. Mm. Här är mer kort på Måns. Han var en budda. Här är Måns rum. Men det står... stör ej. De vill inte vara med på film. Sovrummet har ni ju sett nu på massa bilder. Idag har jag köpt lite såna här. Oj. Flowers och lite doftljus och grejer. Så här ser det ut. Nu har Pierre tvättat lite. Här borta är min hörna. Det blir ganska käckt att ha en sån liten extra hylla där, även om det var väldigt konstigt. Men ja, ja. Här är det mörkt, precis som vanligt. De här har jag köpt idag. Extra superbilligt, 20 kronor. För färgen är borta där. Nej, jag vill inte zooma idag. De ska sitta här, på varsin sida där, tror jag. Ännu mer konst som Måns har gjort. Han är en konstnär. Ja, en död blomma till. Det ser ni, min underliga lilla stil också. Pigtittare mitt i alltihop. Där detta hålet är. Nu ser ni så, där står min gitarr också. Där ska jag ha in en sån där hylla till. Och så blir det typ några pilkorgar och skit. Här har jag en sån tv som alla andra har. Tjock tv. Porfa. Ja. Här bor jag. Oj, ser ni? Kolla, kolla. Törstig tjej. Ha, helt sjukt. Lite stökigt kanske, men ni skulle ha sett hur det var igår. Nu till något som ni bara sett på kort. Här går fläkten hela tiden. Här ser ni. Ah, det är inte ofta jag går ner här, för det är inte så fint.